Välkommen tillbaka till min kanal. Det här är första bildbattlet som jag kör. Jag vet inte ens vad jag ska göra. Jag vet inte ens vad jag gör. Är det bara jag eller är det fler? Kan jag undra. Och vi har 5 minuter på oss. Jag minns ju knappt hur en creeper ser ut om jag ska vara ärlig. Har den fötter? Tror inte det. Vi gasar på lite bara. Märker att det är helt fel grön överhuvudtaget. Kommer aldrig kunna bygga ett huvud på det där. Hur har jag tänkt nu? Alltså vi måste ju få plats med själva ansiktet. Och det här är bara att hällskotta alltihopa. Jag tror att en creeper har 2 mellanrum där typ. Sådär kanske. Vet det 17 om en creeper ser ut så i ansiktet faktiskt. Nej, nog inte så tjockskalle heller. Är så värdelös på att bygga snabbt. Snygg. Jag tror att vi bara fokuserar på ett ansikte om jag ska vara ärlig. Känner inte att jag vill göra någonting annat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag tror verkligen inte att speedbuild är min sak, för att jag är som sagt väldigt värdelös på att behöva skynda mig med att bygga saker. Och ganska värdelös på att bygga saker. Om ljudet är konstigt så ber jag om ursäkt, för jag vet inte riktigt vad som har hänt med min mic. Den är... ja, som den är, liksom. En minut. Jag har inte ens... Jag hade tänkt att kunna variera lite block här. Var ju min... tanke. Men det lär jag inte hinna. Och
här helt fel grön dessutom. Jag tror ju att han var snyggare innan faktiskt. Jag vet inte ens hur man röstar. Poop. Där, kunglig. Ja, där får vi OK. Någon har ju försökt i alla fall. Känns som att de flesta använder limegrön ändå. Men det där ser inte ens ut som en creeper. Eller kanske var fel sida. Nej. Men jag tyckte att jag var dålig och jag vet inte riktigt jag. Men alltså, hur tror folk att creepers ser ut? Superpoops, hur bara dammar om det? Hur kunde den här vinna? Och vi kom inte ens med på listan, det var ju duktigt. Nästa. Sen har vi kört två eller tre på varje. Jag är lite osäker på vad. Jag fortfarande inte fattar vad det här är. Är det någon jävla votning? Ingen aning vad jag gör. Men vi ska göra ett svärd i alla fall. Frågan är vad vi ska göra för svärd. Vi gör väl det klassiska. Diamond sword. Men alltså hitta block är ju nästan det svåraste. Sen vet jag fasen inte vad vi ska använda för. Det ser jävla brunt ut. Nej. Vi kör det klassiska diamantsvärdet. Frågan är bara om jag kommer ihåg hur man bygger det. Det är inte skitlätt. Och som sagt, på tidspress dessutom. 3 borde vara så. Vi kommer att behöva byta ut lite. Här ser jag mest konstigt ut. Ska
skulle väl jag vilja säga. Kommer den så få plats kan jag undra. Det kommer bli ett förbaskat jäkla kort svärd det här. Kul. Vi får göra det helt skitkort helt enkelt. Kunde väl bara ha sett bättre ut skulle jag tro. Se om vi kan snygga till skaftet lite möjligtvis. Nej, inte där. Alltså det ser rätt skevt ut det här. Jag tror att den här måste upp en. Och det där var ju kanske lite onödigt. Det är ju inte skitsnyggt precis. Och det här. Gjorde inte saken bättre. Nej. Men det får bli en liten. Litet svärd. Jag vill lägga den där på legendary, men kan inte. Ja, det var ju rätt okej. Okay. Tanken var god, men ja, den får en OK. Den där får superpop. Jag tycker den där ser ofärdig ut så den får bara en OK. Den får pop. Ofärdig. Superpop. Ofärdig. Superpop. Tanken var god tror jag. Den får faktiskt en good. Det är ett svärd men den var ful. Det här. Ska det vara ett svärd? Det ser ut som en jävla. Ja, alltså det är mycket poops.
Och vi vann. Eller inte. Det var inte lika kul. Alltså folk verkar ju rösta väldigt konstigt. Kom ju inte ens med den här gången heller. Vi tar en tredje tycker jag. Men shark kommer jag aldrig kunna. Gris alltså. Alltså jag tror ju att Pinkwool. Vi behöver. Vi får köra en ull. Frågan är om vi bara ska köra ett ansikte. En sak har jag faktiskt lärt mig. Och det är det att. Alltså Minecraft-ansikten. Är oftast. Eller de är väl alltid. 8 block höga. Skulle jag tro. Hur har vi ögonen på en gris då? Ser väl ut någonting sådär. Lite psykopatisk. Frågan är, det där känns ju som väldigt högt upp. Kanske inte. Ska vi ha näsborrarna? Sitter de så här högt upp? Tror inte det. Och det här känns också fel. Jag har för mig att de har sina ögon fasen ända ut i. Nu känns det som att det börjar lagga jävligt mycket plötsligt. Det här är inte jättelikt en gris faktiskt. Vet inte hur vi ska göra det bättre heller för den delen. Tycker att det finns rätt dåligt med block, typ. Tror att min hårddisk som vanligt börjar bli full. Känns som så i alla fall. Eller så är det servern som tycker om att lagga lite ibland. Jag vet inte. Jag har aldrig kört på Hypixel förut. Det var ju inte lätt när det laggade så här i alla fall.
Vi lär ju inte hinna bli klara i alla fall om vi ska hålla på och lagga så här. Jäklar. Det laggar nog sjukt. Och det blir inte bättre heller. Hinner vi fylla i huvudet på honom? Den kommer jag aldrig hinna. Jo. Det gör vi. Inte jättestort fan av munnen. Men det är som det är. Den var skitful. Och färdig för pop. Den var faktiskt. Alltså det är ju inte en Minecraft-gris, men. Och färdig. Alltså jag kommer göra så när jag spelar att alla som inte är färdiga kommer få superpoop. Så är det bara. Superpoop. Den var skitful. Så den var kul för att det är stickgrejen. Epic. Nej. Men det är grisansikt i alla fall. Okej. Okay. Den ser jag som ofärdig. Annars får det inte 17 man har i ansiktet. Den får ett OK. Ofärdig, superpoop. Ofärdig, superpoop. Eller så är den färdig, men i sådana fall är den ju inte jättevacker. Ofärdig ser ut som man har en pip i ansiktet. Ofärdig antar jag. Ja, superpoop. Det där var bland det fulaste jag sett, typ. Så den får poop. Hur kunde den där vinna? Jag kom på femte plats. Seriöst. Vart är mänskligheten på väg? Men det får vara allt för den här videon. Får tacka så mycket för mig. Jag hoppas på att köra mycket mer såna här spel. För det är lite variation på bara. Ja, bara hålla på med det jag alltid gör. Så subscribe till kanalen så kommer ni få se mycket mer roligt. Så ses vi i nästa avsnitt av någonting. Peace!